Aktuell Rapport, måndag den 16 september. Förändras blockpolitiken? Ja, det är den stora frågan efter valutgången. Ska Socialdemokraterna samarbeta enbart med VPK eller kommer mittenpartierna att ta emot den utsträckta handen? Valets store segerherre, det blev Folkpartiets Bengt Westerberg. Och valets store förlorare, centerledaren Thorbjörn Fälldin. Och en som både förlorade och segrade, Olof Palme. Hårdare tag mot vilda strejker, det är Arbetsgivareföreningens krav till regeringen. Nya skattelättnader kan minska kraven på löneökningar, tror LO-chefen. SIFO spelar dubbelt. Statsvetare anklagar SIFO för allt för positiv inställning till de borgerliga partierna. Ja, vår sändning ikväll, det ska jag säga först, den blir en timme lång. Men vädret får ni som vanligt kring klockan 8. Folkpartiets ökning i årets riksdagsval är den största som ett parti kunnat redovisa sedan allmän och lika rösträtt infördes för 64 år sedan, år 1921. Folkpartiet ökade sin andel av väljarna från knappt 6 till över 14% och antalet platser i riksdagen från 21 till 51. Det har bara hänt en gång, konstaterar kalenderbitarna idag, att ett riksdagsparti mer än fördubblat sitt resultat. Den gången i början av 30-talet var det kommunisterna. Undra på att stämningen var hög på Folkpartiets valvaka i natt. Ett överlevnadsval för Folkpartiet. Vi har ju hängt och dinglat på 4%-gränsen. Så att på det här sättet verkligen slå tillbaka allt negativt som har varit och vinna en sån fantastisk seger är ju en oerhört betydelsefullt. Det är ett historiskt ögonblick, tycker jag. Det här innebär att Folkpartiet åter är ett parti som man verkligen måste räkna med. Och det ska inte behöva hända en gång till att man inte upptäcker det förrän det bara är 3 veckor kvar till valdagen. Alla kvinnor i Sverige älskar Bengt Westerberg. Han ser både bra ut och har bra idéer och lätt för att framföra vad han vill säga. Och det innebär att vi nu kanske kan betala våra anställda marknadsmässiga löner under några år framåt. Ja, förlåt, det där tar jag tillbaka. Jag visste inte att vi hade så många anställda. Så blev även världspressen intresserad av den svenska folkpartiledaren. Det blev presskonferens i gamla riksdagshuset på små timmarna. It's not true that we have started attacking or criticizing the conservative party, the moderate party, just in the last 2 or 3 weeks. We have done it when we had reasons for that since I became leader of the party. Blir du nu den självklara ledaren för mitten högern? Nej, det finns nog ingen självklar ledare, men det är klart att vår position är mycket förbättrad efter det här valet. Är du rädd för valet 88? Nej, jag ser fram emot det redan. Tack. Mårdens TV lån där har vi. Ja. Men det finns gränser. Kan ni trotsdem ganz kurz die Wahlen kommentieren? Nej, ich habe kein Deutsch seit 1962 gesprochen, so på svenska. Hur kommenterar du? Desto enklare var det då att träffa den svenska pressen i eftermiddags. När jag bara var vanlig väljare en gång i världen, då ville jag ha klara besked från politiker vad som gällde. Jag ville veta både fördelar och nackdelar, både framsidan av myntet och baksidan av myntet. Och på samma sätt har vi försökt att behandla de väljare vi har vänt oss till. Och så småningom i ett sent skede så har det gett en god utdelning. Och jag tror att det är klok politik. Jag tror att människor vill bli behandlade på det sättet av oss politiker. Ja, vem är han, alla tiders segerherre? Och hur kom det sig att han blev folkpartiledare? Ett snabbporträtt kan kanske ge ett svar. Ja, så sjöng Folkpartiet sin visa på 80-årsjubileumet i februari för 3 år sedan. Men det hjälpte inte Ola Ullsten. Partiet fick bara 5,9% av väljarnas röster i förra valet.
Men i årets val vände det med den nya partiledaren, 42-årig Bengt Westerberg. Här, längst till höger i bilden, ägnade han sig åt forsränning i somras och markerade samtidigt Folkpartiets kamp mot älvutbyggnaden. Få trodde egentligen att han skulle lyckas locka några nya väljare. Ingen utstrålning, lite arrogant, en kamrerstyp utan politiska visioner och allt för saklig, sa man om honom. Och siffror kan han. Efter valet 1979 blev Bengt Westerberg statssekreterare i budgetdepartementet. Först åt Ingmar Mundebo och sen åt Rolf Wirtén. Westerberg var nyckelmannen bakom marginalskattereformen. Här var han på väg till Rosenbad med alla tabeller under armen för att informera den dåvarande regeringen. Men det är just sakligheten, de raka svaren och de klara beskeden som övertygat många väljare. Många av dem starkt misstroende mot politiker just därför att de inte ger tillräckligt ärliga svar. För Folkpartiet innebär valframgången dessutom en ekonomisk vinst på 6,5 miljoner. Och de pengarna kommer så småningom i form av ökat partistöd. Och det stödet ger riksdagspartierna 220 000 kronor per mandat, förutom ett grundstöd på 3,6 miljoner. Om man bara ser till antalet mandat finns det bara en vinnare i årets riksdagsval, och det är Folkpartiet. Alla andra är förlorare, och den största förloraren är Centerpartiet. Det kunde slutat ännu värre. Det är tack vare KDS-samarbetet som förlusten stannade vid 12 mandat. Det var Centerns fjärde förlustval i rad. Men ännu har ingen krävt Thorbjörn Fälldins avgång. Centerns valvaka i natt. Stämningen var dämpad efter partiets och Thorbjörn Fälldins fjärde förlustval i rad. Partiet har nu halverats sedan Fälldins första val 1973. Och frågorna ställs av journalisterna. Kan Fälldin sitta kvar? När jag har träffat partifolk och de som har ett avgörande inflytande inom partiet, så har jag inte haft någon känsla av att man har ifrågasatt mitt ledarskap. Vid lunchtid idag. Efter några timmars sömn kommer en trött Fälldin ut från sitt rum i riksdagen för att möta partiledningen för en första diskussion om vad förlusten betyder. 12 centerriksdagsmän försvinner och partiet förlorar 3 miljoner i minskat partistöd. Fälldin vill att de övriga i ledningen ska komma in och diskutera på hans rum istället. Dagsljus. Nu ska man förbereda kommande möte med partistyrelse och förtroenderåd. Vad kommer att hända nu när det gäller partiledningen? Kommer det att bli en sån diskussion? Det tror jag inte att det blir särskilt mycket av det, utan vi får naturligtvis i vanlig ordning diskutera det här vid återkommande stämmor. Vi har ju stämmor varje år, så vi är ju på det sättet väl försedda med demokratiska beslutstidpunkter. Det man såg igår var ju en vilja från Socialdemokraterna att bryta blockpolitiken. Man vill samarbeta med mittenpartierna. Hur tror du att förutsättningarna har förändrats efter det här valet för ett sådant samarbete? Ja, jag förstår att de har det intresset. Men den där viljan, mer konkret uttryck, kommer ju något sent. Självklart så vill de ju göra sig något friare från VPK-beroendet. Men det är ju ett faktum att de är ju helt beroende av VPKs aktiva stöd. Hur är förutsättningarna för er efter en förlust att samarbeta över blockgränserna? Ja, vi måste naturligtvis se om vårt eget hus i första hand. Det är en självklarhet. Har möjligheterna ökat eller minskat? Ja, inte har de ökat. Samarbetet med KDS bidrog till Centerns valnederlag. Det sa Centerkvinnornas ordförande Gunnel Jonäng i en Eko-intervju idag. Hon anser att KDS-avtalet måste sägas upp till nästa riksdagsval. Folkpartiet avvisar inte Olof Palmes utsträckta hand, alltså nattens invit till samarbete med något borgerligt parti. Men det räcker inte med bara en hand, vi måste se vad som finns i den, säger folkpartiledaren till Rapport. Palme kom med sin invit till samarbete när det stod klart att han annars skulle bli helt beroende av VPKs aktiva stöd. Segerrusiga socialdemokrater kramar om sin partiledare på valnatten. Palme behåller regeringsmakten. Men mitt i glädjen finns problem.
Det största är att Socialdemokraterna nu måste få aktivt stöd från något annat parti för att få igenom sina förslag i riksdagen. Det räcker inte som under åren 1982-85 med att VPK lägger ner sina röster. Nu måste de rösta för socialdemokratiska förslag för att de ska gå igenom. Men ett sånt aktivt stöd kan kräva politiska eftergifter av Palme. VPK vet att ta betalt och Lars Werner nämnde redan på valnatten ett antal frågor som han gärna vill diskutera. Den ekonomiska politiken, sysselsättningsfrågorna, frågan om en handlingsplan för 6-timmarsdag, frågan om en avveckling av kärnkraften, en avvecklingsplan. Det är konkreta frågor som jag tror att vi måste sätta oss ner och diskutera. Framförallt också miljöfrågorna. Vi har ställt frågan om inrättandet av ett miljövårdsdepartement som ska ha som huvud, kanske som första huvuduppgift att avveckla kärnkraften. Ett samlat program mot dåliga arbetsmiljöer, förbud mot asbest. Det här är ju oerhört konkreta frågor där jag föreställer mig att man kan diskutera och komma till några resultat. Men att bli allt för beroende av VPK är ett perspektiv som skrämmer även de gladaste socialdemokrater. Den socialdemokratiska historien är också full av samarbete med borgerliga partier eftersom Socialdemokraterna bara haft egen majoritet under 6 av de 47 regeringsåren. Redan Per Albin Hansson på 30-talet ingick krisuppgörelse med bondeförbundets Axel Persson Bramstorp. Under kriget ledde partiet samlingsregeringen och på 50-talet samarbetade Socialdemokraterna och bondeförbundet i en ren koalition med Tage Erlander och Gunnar Hedlund som huvudaktörer. Också under 70-talet med jämviktsriksdagen fortsatte Socialdemokraterna nu med Olof Palme som ledare den här traditionen att göra upp med borgerliga partier. Det var de så kallade Haga-överläggningarna. Och på 80-talet har vi bland annat den underbara natten då Centern, Folkpartiet och Socialdemokraterna gjorde upp om marginalskattesänkning. Igår på valvakan räckte så Palme ut handen igen till samarbete liksom han gjorde 1982. Och nu är förutsättningarna bättre, tror han. Så länge nyliberalismen och präglade oppositionen, vi hade en stark och helt oförsonlig höger, så var den utsträckta handen dömd att misslyckas. Kanske vi kan få en mer avspänd atmosfär nu. Men som vi hörde är inte Centerpartiet så värst intresserat av Palmes utsträckta hand. Återstår så Folkpartiet. Vi får väl se vad den innehåller. I konkreta frågor så är vi alltid beredda att diskutera. Och om Socialdemokraterna lägger förslag som ligger nära våra egna förslag så kommer vi naturligtvis inte att överge dem bara för att Socialdemokraterna har kommit fram till en bättre lösning än tidigare. Är det särskilt troligt att de kommer att göra det? Ja, vi får väl se. Jag vet ju inte riktigt vad han menar med sin utsträckta hand. Hittills så har inte hans utsträckta händer innehållit särskilt mycket konkret. Men det är ju möjligt att även han känner oro nu för kommunisternas ökade inflytande. Förskräcker inte spåren för Folkpartiet när det gäller uppgörelsen med Socialdemokraterna? Jo, men uppgörelser av den typ som du nu syftar på, typ skatteuppgörelsen och uppgörelsen om energin, det kommer inte att bli aktuellt framöver. Utan vad som kan bli aktuellt är om regeringen lägger förslag i riksdagen som ligger nära våra förslag. Då kan vi göra upp i utskott om sådana förslag. Precis som hittills, det blir ingen förändring. Hos Moderaterna började idag en intensiv diskussion om vad det var som gick snett i valet. Så sent som i början på sommaren pekade en opinionsundersökning på ett resultat kring 30%, men det blev bara 21,4. Partiledningen i Stockholm satt idag i telefonkonferenser med ombudsmän ute i landet och en av frågorna är om Ulf Adelsons personliga framtoning varit till skada för partiet. Svenska Dagbladets politiska redaktör svarar nej, men han medger att Adelson trampat fel. Det har gått uppåt för Moderaterna, allt sedan början av 70-talet. Men i årets val gick en del av luften ur partiets farkost. Det var förstås en stor besvikelse för partifolket. Så sent som i juni hade ju partiet 30% av väljarsympatierna. Den siffran var inte många i partiledningen som trodde på. Ulf Adelsson varnade själv för att de 30% skulle krympa i valet. På det stora partimötet i Johanneshovs isstadion för 2 veckor sedan dånade rockmusiken för en borgerligt välklädd publik. Många här hoppades fortfarande på en jordskredsseger för Moderaterna. Ulf Adelsson hälsades som något av en kultfigur i en kampanj som ibland påminde om ett amerikanskt presidentval. Ändå gick det illa. Varför? Och börjar Adelssons ställning nu till och med ifrågasättas?
Nej, jag håller inte med om den beskrivningen. Självfallet betyder en partiledares framtoning en hel del. Men människor är klokare än så. Och återigen är det detta att Moderaterna satte på programmet att ändå förändra viktiga delar i välfärdsstaten. Inte avskaffa det, men att förändra. Men människor ser inte i ekonomin att det är nödvändigt med några förändringar. Till ytan så lever den svenska ekonomin i hyfsad välmåga. Och då vill naturligtvis inte människor rösta bort någonting av sin välfärd. Jag tycker det är rätt naturligt. Ändå har Adelsons många jippobetonade utspel kritiserats. På besök vid kärnreaktorn i Forsmark sa Adelson att han för sin del gärna skulle bada i kylvattnet. Så ofarlig var kärnkraften. Och när han besökte löntagarfonden Trefond Invest kom han med en hel hop journalister i släptåg, helt oväntat för fondchefen. Ett PR-utspel för media som blev något av en bumerang för Adelson. Det här med Trefond Invest var ett misstag. Det är ingen tvekan om. Och det stötte många, många. Det såg vi här på Svenska Dagbladet. Vi hade många läsare som ringde och sa att det här, så här uppförde man sig inte. Va? Så det var ett missgrepp, visst. På valvakan igår kväll var en av de vanligaste förklaringarna till bakslaget att Moderaterna inte hade orkat med trumelden från socialdemokratins vältrimmade propagandamaskineri. Men före moderatledaren Gösta Bohman förde fram sin dolkstödsteori. Tycker du att Bengt Westerberg har fungerat här som någon sorts krypskytt alltså mot Moderata samlingspartiet? Bengt Westerberg är partiledare och han ska gagna sitt eget parti. Men om den borgerliga samverkan är en förutsättning för borgerlig politik så ska de tre partierna hålla ihop på den här punkten och inte ge varandra hugg i ryggen. Det finns misshälligheter naturligtvis i en sån här valrörelse eftersom man slåss om samma väljare. Men en dolkstöt i ryggen tycker jag är att beskriva det hela felaktigt. Ja, nu vet ni hur det slutade innan. Socialdemokraterna sitter kvar, men skillnaden mellan blocken är nu bara 7 mandat. De borgerliga får 171, Socialdemokraterna och VPK tillsammans 178. De siffrorna har inte ändrats sen i natt. Moderaterna får 21,4% av rösterna, ett minus på 2,3 procentenheter i förhållande till valresultatet 1982. Centern 12,5%, ett minus på 4,9. Folkpartiet 14,3, ett plus på 8,4. Socialdemokraterna 44,9, ett minus på 0,8. VPK 5,4, ett minus på 0,2. Det gör 48,2% för de borgerliga och 50,3% för Socialdemokraterna och VPK. Och de här siffrorna innebär i mandat Moderaterna 76 mandat minus 10. Centern, alltså Centerpartiet och Kristendemokratisk samling tillsammans 44 mandat minus 12. Folkpartiet 51 mandat, ett plus på 30. Socialdemokraterna 159 minus 7. VPK 19 mandat minus 1. Kvinnorna har blivit flera i riksdagen. Det är ett av resultaten av gårdagens val. I den nya riksdagen kommer var tredje ledamot att vara kvinna och det är en ökning med 10%. Den största ökningen svarar Folkpartiet för. Av deras nyvalda ledamöter är 16 kvinnor och 15 män. VPK har fortfarande den minsta kvinnorepresentationen, bara 3 kvinnor mot 16 män. Det kommer att bli förändringar i regeringen Palme inför den nya treårsperioden. Men hur stora förändringarna blir är ännu oklart. Vad vi vet är att det redan finns en ledig taburett, kommunikationsministerns. Kurt Boström har ju blivit landshövding i Luleå och att det blir en till, försvarsministerns, så snart Anders Thunborg hittat ett nytt jobb. Nu tjänstgör biträdande industriministern Roine Carlsson som tillförordnad kommunikationsminister och en mycket spridd gissning är att Roine Carlsson så småningom blir ny försvarsminister. Men det finns också nya namn i den här diskussionen. Sven Hulterström från Göteborg är det oftast nämnda och så här ser han ut. Sven Hulterströms specialområde är bostadspolitiken. Om den nuvarande bostadsministern Hans Gustafsson får chansen att göra allvar av sina hummanden om en landshövdingepost kan det öppna vägen för Hulterström som efter valresultatet i Göteborg kan tänkas vara intresserad att flytta till Stockholm. Men fortfarande är en taburett ledig, kommunikationsministern, och det kan bli en till om det blir ett nytt miljödepartement. Men till den finns det, sägs det, en stark kandidat, Ulf Lönnqvist, för närvarande statssekreterare i det till bantning dömda jordbruksdepartementet. Även för KDS, Kristendemokratisk samling, blev valutgången en besvikelse. Partiet fick bara 1,9% av rösterna, lika mycket eller lika lite som 1982. Och bara Alf Svensson kom in i riksdagen. Hur mycket var ni hade väntat er att få? 3 mandat minst. Hur mycket har det betytt allt det här krånglet med valsedlarna före valet?
Det har betytt alldeles för mycket för att det ska vara hälsosamt i en demokrati. Var det människor som inte vågade ta i KDS-valsedeln? Ja, alldeles uppenbart. Och man vågade inte ens ta den i kommun- och landstingsval eftersom vi fick gå ut och informera folk och varna dem för att ha KDS-valsedlar. Och folk har inte kunnat hålla isär det här, tyvärr. Förklaringarna till förlusten är flera. Fel valsedlar är bara en. En annan är att väljarna helt enkelt inte uppskattade valsamarbetet mellan KDS och Centerpartiet eller att KDS så här tydligt placerade sig i det borgerliga blocket. Jag sa det när vi diskuterade den här uppgörelsen att jag fruktar att det här kommer att innebära att vi förlorar i mandat i landsting och kommuner i Norrbotten, för jag känner mina KDSare i Norrbotten. Ni har gått tillbaka i kommunerna och åkt ur landstinget. Tror du att väljarna inte förstår det här samarbetet med Centern? Jo, då, jag tror de har förstått det, och det är precis det att det var så många som inte ville att vi skulle finnas i det borgerliga blocket. De ville att vi skulle bevara den här blockfria ställningen, och de tyckte inte om det här, och jag förstod att det skulle gå så här. Det blir alltså en enda KDS-representant i riksdagen, Alf Svensson. Det är första gången sedan 1964 ett nytt parti dyker upp. Då var det Medborgerlig Samling som fanns med i en valperiod, då 4 år. Men KDS har hjälpt Centerpartiet genom valsamverkan. Enligt en beräkning har KDS deltagande givit Centerpartiet 4 extra mandat och Folkpartiet och Moderaterna 1 var genom att KDS-rösterna den här gången inte gick förlorade. Reporter i Luleå, Karin Bökman. Den sovjetiska nyhetsbyrån TASS är nöjd med valresultatet i år i Sverige. Det innebär ett nederlag för högerkrafterna, säger TASS, och det är ett stöd för Olof Palmes arbete för en kärnvapenfri zon i Norden. Övriga nyheter. Storbritannien utvisar idag ytterligare 6 sovjetmedborgare. 2 av dem är diplomater. Det var den senaste turen i utvisningskriget mellan de bägge länderna. I torsdags utvisade britterna 25 ryssar för spioneri, och en dag senare svarade Moskva med att utvisa 25 britter. 2 nya bombattentat inträffade sent igår kväll i Köpenhamn. 12 människor blev lindrigt skadade. Attentaten var riktade mot en judisk matvaruaffär och en israelisk resebyrå. Polisen spärrade av stora delar av det inre Köpenhamn efter explosionerna. Ännu så länge har man inga spår efter några gärningsmän. De senaste bombdåden i Köpenhamn inträffade i juli. Då skadades bland annat den judiska synagogan. Till Kina nu. 131 högt uppsatta partiveteraner i Kinas kommunistiska parti lämnar idag in en gemensam avskedsansökan. Bland de 64 medlemmar av partiets högsta beslutande organ, centralkommittén, och 10 medlemmar av den styrande politbyrån. De 131 förklarar gemensamt att de genom att avgå vill bidra till ett stort språng mot föryngring av partiledningen. De kom i sina limousiner till centralkommitténs möte i Peking i morse. 64 av de åldriga veteraner kom för att gemensamt lämna in avskedsansökan. De utgör nära en tredjedel av centralkommittén, och de säger att de ser det som sin plikt att bidra till ett stort språng mot föryngring av partiet. Högst uppsatt är den 88-årige marskalken och revolutionären Ye Jianjing, medlem av innersta maktkärnan, politbyråns verkställande utskott. En politbyråmedlem som följer honom är förra regeringschefen Zhou Enlais änka Deng Jingchao, 81. På onsdag är det extra partikongress. Då väntas utnämningar av ett antal, som det heter, företagsamma och lovande yngre och medelålders partifunktionärer. Främst bland dem vice regeringschefen Li Peng, 57, representant för en ny generation som inte var med om revolutionen på 40-talet, en generation av skolade teknokrater. Föryngringen hänger samman med Kinas moderniseringspolitik. Den innebär mindre centralstyrning av ekonomin och ett visst inflytande för marknadskrafterna. De som nu avgår har sett med ovilja och oförståelse på nyorienteringen. Mannen bakom den är partiets starke man Deng Xiaoping, föryngringens pådrivande kraft, själv med 81 år på nacken. Samtidigt som han försökt genomföra den nya ekonomiska politiken har han slagits mot systemet med livstidsutnämningar till partiposter. Han vill ha tidsbegränsade förordnanden. Kinas kommunistiska parti har hittills, liksom det sovjetiska, bara känt 3 sätt att avgå: genom att dö, bli sjuk eller falla i onåd. De 131 som nu lämnar visar på en fjärde väg, medalj
och rejäl pension. I Afrika manar idag ledarna för de sex svarta så kallade frontstaterna i södra Afrika världen till ökade påtryckningar och ekonomiska sanktioner mot Sydafrika. Trots att sådana sanktioner, om de blir framgångsrika, också hårt drabbar deras egen ekonomi. Bakom maningen står stats- och regeringschefer i Angola, Botswana, Mozambique, Tanzania, Zambia och Zimbabwe. Samtidigt kommer nya vittnesmål om den svarta bojkott mot vita butiker som pågår och sprider sig i Sydafrika. Ett vittne är Molly Blackburn, just nu på besök i Sverige. Molly Blackburn tillhör det liberala partiet PFP i Sydafrika som är mot apartheid. Hon tillhör också den kvinnliga anti-apartheidgruppen Black Sash som ger svarta juridiskt stöd när de drabbas av de vitas ras- och passlagar. På besök i Sverige talar hon om hur svarta i hennes hemstad Port Elizabeth bojkottar de vitas butiker och hur det tvingar de vita att tänka, att fundera på vad apartheid egentligen innebär. Now this has gone on for 8 weeks in Port Elizabeth and the white traders are absolutely devastated. Many of the little men who run their own shops are going to have to pull up the shutters and pull down the blinds and close the doors and that will be it permanently. And this has been such an educative force of illustrating to the whites the actual interdependence between them and the black grouping. And I think it's the beginning of an understanding. If that boycott is ever called off, I mean, I think they can go on for a very long time with it. Their first demand is the release of Nelson Mandela, and then the other demands follow. But in some smaller towns where it's been very effective, the demands have been from the blacks, we would just like to be treated as human beings by the shopkeepers. I mean, doesn't that say something, really? And the shopkeepers have actually had to acknowledge that they haven't treated the black shopkeepers in the same way that the shop owners, shoppers, in the same way that they've treated the whites. So as a conscientizing process, it's been very effective. En för länge sedan bortgången skönhet har återuppstått i höst i Älvkarleby, strax söder om Gävle. En skönhet i kolossal format. Så här ser hon ut. Det är Dalälven, det är fallen och forsarna vid Älvkarleby. Och så har ingen sett dem sedan seklets början. De gamla älvfårorna, som annars är torra och döda stenkummel, har åter tagits i bruk för att släppa Dalälvens vattenmassor förbi kraftverket och ut i Östersjön. Och nu vädret i 5 dygn. Sol och regn över oss alla, oavsett partibeteckning. Ja, någon inverkan på lågtrycken från Atlanten har inte valet haft, det ska sägas. Lågtrycken håller på som vanligt, en oavbruten ström från Atlanten med lågtryck, moln och regnväder och sen över Nordeuropa. Det lågtryck vi ska ta hand om nu ligger här vid Skottland, ett regnväder också över Brittiska öarna, rör sig österut, kommer in över västkusten i morgon bitti och fortsätter sedan vidare österut över södra Sverige. I norra Sverige där stabiliseras vädret tillfälligt något imorgon. Men vi har alltså då imorgon i Götaland ett regnväder som drar österut ganska snabbt och det följs sen i den sydvästra delen av en del regnskurar. Molnigheten ökar också tillfället här i södra Svealand, men i norra Svealand och södra Norrland så blir det en ganska solig dag med växlande molnighet under dagen. Någon regnskur kan det bli i de västra Jämtlandsfjällen. Kortvariga skurar också i norra Norrland och lite mera molnigt väder än längre söderut, men plats för en del solglimtar också här. Väst- och sydvästvindar i hela landet, friska eller hårda längst i söder, här är kulingvarning längs Skåne och Blekingekusten. Och dagstemperaturer på mellan 10 och 15 grader i en stor del av landet, lite lägre i nordligaste Sverige. Lokal nattfrost ska det också bli i de mindre delarna av Svealand och Norrland. Sen drar det här regnet vidare österut och försvinner bort över Finland och på onsdag så blir det växlande molnighet i en stor del av landet, soligast i landets mellersta delar, lite mer molnigt i nordligaste Sverige och möjligen så kan ett regnväder snabbt passera Skåne.
Men sen har vi då i väster nya lågtryck, moln och nederbördsområden som är på väg in över landet. Och de rör sig då österut. Och först kommer då ett regn snabbt in över södra Sverige och passerar. Medan Norrland då får växlande molnighet till en början. Men sen drar också ett regn fram över norra Sverige och följs av skurar. Medan Götaland och Svealand får rätt soligt väder men ganska blåsigt. Sen drar också i slutet av veckan ett nytt regnväder fram över Brittiska öarna och Nordsjön och kommer in över södra Sverige och mellersta Sverige också efterhand. Medeltemperaturen ser vi här till vänster under den normala utom i södra Götaland och mest nederbörd under den här femdygnsperioden får västra Götaland och de västra fjällen. Tack Jan för din rapport i halvtid. Vi fortsätter med fler kommentarer till valet. Trots att regeringen blev socialdemokratisk bör det första den gör var att avskaffa löntagarfonderna. Det är en förutsättning för att det goda samarbetsklimatet ska återuppstå. Det säger idag arbetsgivarnas verkställande direktör Olof Ljunggren till Rapport. Han vill vidare inte ha någon statlig inblandning i de kommande löneförhandlingarna. Däremot hårdare tag mot de vilda strejkerna. De river upp lönerna. Vi har ett bekymmer med vilda strejker. Vi har ett bekymmer med hot om vilda strejker. Det driver upp löneglidningen. Det leder till att man inte respekterar ingångna avtal. Och för att få bukt med detta, då tror jag att skadestånd som får betalas av de som deltar i vilda strejker kan vara återhållande. 200 kronor som högsta gräns för skadestånd infördes 1928. Det var då ungefär en månadslön. Och ska man återställa det då i verkligt penningvärde så hamnar man på i storleksordningen 8000 kronor. Men har inte Sverige få strejker egentligen? Vi har för många strejker. Vi har för många vilda strejker. Och vi kan avläsa effekter av vilda strejker i form av just, och hot om vilda strejker i form av just, en hög löneglidning. Och en hög löneglidning är ett av våra riktigt stora problem när det gäller kostnadsutvecklingen i Sverige idag. Ja, SAF-chefen är inte den enda som ställer krav dagen efter valet. Industriförbundets vd Lars Nabseth säger att valresultatet visar att svenska folket vill ha mer marknadsekonomi. Avskaffa därför löntagarfonderna, kräver han. TCO-ordföranden Björn Rosengren kräver breda samförståndslösningar. Det borde idag finnas förutsättningar för att återupprätta en fungerande svensk modell. En modell som bygger på samverkan istället för konfrontation, säger han. Aktiespararnas vd Lars-Erik Forsgård kräver nu lättnader i aktiebeskattningen eftersom Sverige har världens högsta beskattning av enskilt aktiesparande, hävdar han. Kommunaltjänstemännens ordförande Sture Nord fruktar att regeringen kommer med ett åtstramningspaket när löneavtalen för nästa år väl är klara och vill uppenbarligen ha någon form av garantier. LO-ordföranden Stig Malm vill inte den här gången i de kommande avtalsförhandlingarna få ett lönetak från regeringen som parterna ska hållas under. Men han vill dock inte helt slå igen dörren till ett återupprepande av de så kallade Rosenbadsförhandlingarna. Han menar att regeringen den här gången till exempel kan underlätta löneförhandlingarna genom att erbjuda skattelättnader så att löntagarna i gengäld kan kräva mindre löneökningar. För oss som parter på arbetsmarknaden, och det gäller både SAF och oss, är det viktigt att vi vet vilka ekonomiska förutsättningar som gäller. Och jag tycker att det är rimligt att man har diskussioner med regeringen och att regeringen får redovisa de förutsättningarna som regeringen har. Men när regeringen går in mer eller mindre med normer för hur ni ska göra upp, är det bra för er? Nej, det tror jag inte heller regeringen är särskilt intresserad av. Men däremot är det viktigt för oss att veta vad det är för ekonomisk politik som ska bedrivas. Och jag menar, man ska heller inte utesluta möjligheten av att i en avtalsrörelse diskutera för att ordna real tillväxt för våra medlemmar att byta ut löneökningar med skatt. Stig Malm pekar på att man på 70-talet vid några tillfällen begärde mindre i löneökning om regeringen samtidigt sänkte skatten. Och i år var den så kallade skatterabatten en variant på samma sak. Problemet idag är bara att på kort sikt medför såna här uppgörelser sämre statsfinanser, även om det på längre sikt skulle kunna vara en sund samhällsekonomi.
Det är uppenbart att man på de flesta kanter är mycket bekymrad över de kommande löneförhandlingarna. På Finansdepartementet, på Arbetsgivarföreningen och på de olika fackförbunden är man ense om att näringslivet inte tål höga lönelyft nästa år. Men oenigheten, den är mycket stor om i vilken utsträckning ska staten blanda sig i? Hur samordnade ska förhandlingarna vara mellan olika branscher? Och ska det överhuvudtaget finnas olika kompensationsregler, så kallade klausuler? En mycket svår vinter väntar. Aktiebörsen reagerade surt på att Socialdemokraterna sitter kvar. Aktieindex sjönk med ungefär 1,5%, och det är ovanligt mycket på en enda dag. Det har sedan någon tid funnits en viss oro på börsen för skärpta skatteregler, trots att statsminister Palme har dementerat saken flera gånger till och med. Opinionsinstituten SIFO, IMU och SEMKA får inte oväntat hård kritik idag. Statsvetaren Sören Holmberg till exempel konstaterar att valprognoserna helt missat Moderaternas tillbakagång och storleken på Folkpartiets framgång. I SIFOs prognos ligger Folkpartiet nära 4% lägre än valresultatet. Sören Holmberg anklagar dessutom SIFO för dubbelspel. Jag tycker att det är så viktigt vad som görs under valrörelsen att de borde göra bättre mätningar kvalitativt sett och inte sämre som har skett i årets valrörelse. Om vi tar SEMKA till exempel, har ju haft mycket få intervjupersoner i sina mätningar, 300-400 bara varje vecka. IMU gick ut med en prognos i slutet på augusti med vad som byggde bara på 500 intervjuer. De brukar ha mycket mer intervjuer i sina undersökningar i IMU. Och SIFO hade plötsligt i sina augustimätningar dels två stycken de brukar ha en, och dels hade de hälften telefonintervjuer och hälften hembesök. Man alltså byter undersökningsmetod mitt i loppet, och det är inte heller bra. Holmberg kritiserar också den snabbmätning som gjordes av SIFO dagen efter partiledardebatten, och där Westerberg utropades som den store segraren. Väldigt få av oss visste ju vad som låg bakom de här mätningarna som SIFO gjorde efter partiledarutfrågningarna och partiledardebatterna. Det drogs väldigt klara slutsatser i tidningarna om vem som vann och vem som förlorade. Det var ju byggda på få intervjuer och snabba intervjuer och telefon på kvällarna. Det känns inte riktigt rätt. Man har inte underlag att bedöma dem. För en del väljare är valprognoserna direkt avgörande, framförallt för de som taktikröstar, även om opinionsinstituten vill tona ner den politiska betydelsen. Ja, de påverkar ju som vi har märkt allihopa, åtminstone debatten i massmedia, de tar upp utrymme, de är med på dagordningen. De påverkar vilka frågor vi talar om. Varenda sån här mätning har ju dagen efteråt dominerat i tidningarna. Så det är ingen tvekan om att de spelar en roll för stämningsläget i partierna och indirekt också då för väljarna när det gäller underlag för taktikröstning till exempel. För några år sedan gav statsvetarna Sören Holmberg och Olof Pettersson ut en bok om politiska opinionsundersökningar. Där anklagas SIFO för att under en lång rad år ha tolkat sina undersökningar på ett för de borgerliga positivt sätt. Ja, gynna är ett hårt ord, men det fanns en dragning i sättet att ställa och hantera frågorna och att tolka resultaten som nog var åt det hållet. Och när man då vet att Hans Zetterberg och SIFO gör hemliga mätningar åt Moderaterna under valrörelsen och efter valrörelsen, har gjort det i flera år, så är det klart att man tycker att det kan vara lite bekymmersamt. Det här med att göra hemliga mätningar är i och för sig inte så konstigt, för det är ju även Socialdemokraterna har ju hemliga mätningar, men Hans Zetterberg och SIFO har en dubbel roll här. Dels att vara objektiv mätare för hela svenska folket och dels vara hemlig mätare för ett parti. Och det är en dubbelroll som är svår att hantera. Ja, vi har erbjudit SIFO-chefen Hans Zetterberg att svara på det här, men än har han inte gjort det. Storstäderna nu, Stockholm, Göteborg och Malmö. I Stockholm lyckades Socialdemokraterna och VPK behålla sin majoritet. Centerpartiet förlorade alla sina 6 mandat och Stockholmspartiet blev vågmästare än en gång. Ännu mer dramatiskt blev valet i Malmö. Där förlorade Socialdemokraterna makten efter att ha regerat stan oavbrutet i 66 år. Men det var inte styrkan hos den borgerliga oppositionen som fällde dem, utan en enda man som ingen räknat med. Där är den stora vinnaren i det skånska kommunalvalet, Carl P. Härslow, Skånepartiets ordförande. Han har lyckats med det som ingen annan lyckats med under de senaste 66 åren. Att ha tillräckligt med röster från Socialdemokraterna för att de ska förlora makten i Malmö. Och det genom att hävda att Skåne kan klara sig på egen hand, fritt från Sverige.
att spriten ska vara fri, att invandrarpolitiken ska vara hårdare och att Skåne bör vara anslutet till NATO. Allt via omfattande närradiosändningar. Fram till nu har ingen inom de traditionella politiska kretsarna tagit honom på allvar. Men med 5 mandat i Malmös kommunfullmäktige kommer Skånepartiet att bli tungan på vågen när det nu blir borgerligt styre i Malmö. Vi har vi stödjer de borgerligas 13-punktsprogram. Men vi lägger till 2 punkter. Och den första är att närradion i Malmö byggs ut med fler frekvenser. Och att Malmö åtminstone på försök får reklam i närradion. Och den andra punkten är att Malmö kommun tar initiativet till ett skånskt kommunförbund. Där vi alltså hade kunnat få en diskussion med makthavarna i Stockholm. Och vi slipper från den här kommandostrukturen som vi nu lider under här nere. Betydelsen av Skånepartiets inträde i Malmö kommun är ännu oklar. Socialdemokraterna anser att partiet är odemokratiskt och förkastar allt tal om samarbete. Moderaterna säger att de kan samarbeta med alla om förutsättningarna är de rätta. Medan Folkpartiet gläder sig åt draghjälpen som Skånepartiet gett, även om tveksamhet uttalas mot det där med fri sprit. Och ibland Malmöborna går också åsikterna isär. Får jag fråga dig vad du tycker om valutgången i Malmö? Ja, superbra. Jättebra. Varför Skånepartiet? För att man vill ha fri sprit. Det nys alltså, det nys. Han ska inte ställa upp någon sån här raket här, det tror jag inte. Det tror jag inte. Men det är ändå det han har gått på val. Nej, det har han aldrig gjort. Det tror jag inte. Prata med tanterna som ringer honom på nätterna och tycker att han är bra. Ja, då han går till val för att han pratar med folk. Får jag fråga dig vad du tycker om valutgången i Malmö? Att det var en katastrof. Härslöv är väl en man som har idéer, men de får stoppas rätt så tidigt en del av dem för att inte de ska blomma ut på fel sätt. Men han har hjälpt borgerligheten framåt alltså? Utan tvivel. Och det ska han ha ett stort tack för. Reporter Kiki Hultin. Skånepartiet fick omkring 12 000 röster i Malmö, men har också haft stora framgångar i kranskommunerna. Partiet blir representerat i både Svedala, Burlöv och Staffanstorp. I Göteborg är valet inte avgjort än. De preliminära siffrorna pekar på dött lopp mellan blocken. Det kan ändras på onsdag då poströsterna har räknats. Men hur det än går får Miljöpartiet en vågmästarroll där. 4 partiledare har kommit hit ikväll till Rapportstudion. Ni ska strax få höra vad de har att säga. Statsminister Olof Palme avböjde, men Olle Söderlund fick en intervju med honom idag på eftermiddagen. Och då sa Palme lite mer än han sa i natt, både om regeringsombildning och om vad han vill med sin utsträckta hand. Ja? Hej! Hallå, var är jag? Ja, hej. Jag trodde den här fungerade. Det hade hänt förut. Statsminister Olof Palme idag, omgiven av blommor från socialdemokratiska föreningar och sympatisörer. Och glad över att få regera vidare från detta statsministerrum på Rosenbad i 3 år till. Även om det får ske med försvagad ställning i riksdagen. Palme funderar nu på hur regeringen ska ombildas när vakanserna ska fyllas igen efter försvarsminister Thunborg och den avgångne kommunikationsministern Boström. Det kommer ta några veckor och fundera. Blir det en omfattande regeringsombildning? Nej, det vet jag inte, men det är på några punkter så är det sannolikt att det blir förändringar. Utöver de vakanser som redan är kända? Nej, det är de jag menar. Och om det sen leder till några konsekvenser, det får vi se. Vi får ta de här problemen lite systematiskt. Det brukar jag göra efter när det har gått några veckor. Under valrörelsen var du inne på tanken att inrätta ett särskilt miljödepartement till exempel. Är det fortfarande en aktuell tanke? Ja, miljöfrågorna kommer att få en förstärkt ställning i regeringen. Det är alldeles besluten på. Och vilken form, det tillhör just de ting som vi ska studera under de närmaste tiden. Du talar om en förstärkt ställning, va? Ja, antingen ett departement eller en särskild statsråd. Det kan man... Det är väl alternativen, ja. Det tycker jag, de miljöfrågorna upplever jag som så viktiga. Att det kräver en förstärkning i regeringsarbetet. Bland sina blomster funderar Palme också på hur regeringen egentligen ska klara kommande ekonomiska åtgärder genom riksdagen. Kommer det en invit till oppositionspartierna om överläggningar? Jag tror att lite ska situationen lugnas ner. Det finns ju mycket sår och slicka och mycket
kammar som är väl långt upp i luften. Och sen när det lugnar ner sig så ska vi kanske resonera om det här. Just nu vill jag inte tränga mig på. Men det kan komma något sorts initiativ från dig senare alltså? Ja, det får vi se hur läget ter sig. Vad skulle det i så fall handla om för... Jag vet inte, jag vill bara redovisa idag en attityd som är naturlig för socialdemokratin i hela dess historia. Att vilja samla så bred del av nationen som möjligt i brydsamma tider för att slå vakt om grundläggande intressen för folket. Men en sån här historiskt förankrad attityd är väl inte så mycket värd i praktisk politik om man inte också är beredd att omsätta den i praktisk handling? Inte. Men jag skulle ju inte ha sagt detta om den historiska attityden om vi inte varit beredda att när den tiden är inne också försöka göra någonting praktiskt. Vad är det du har i tankarna när det gäller det praktiska ungefär? Nej, vi får se. Jag säger det, att det är för tidigt, för att om jag skulle lansera något mycket konkret idag så tror jag att jag skulle få en så pass negativ reaktion dagen efter ett val. Så fungerar ju vi människor, så vi måste vänta ett tag. När är tiden mogen? Det kan inte riktigt exakt säga, men får se fram på hösten här. Ja, här i studion har vi alltså de fyra oppositionspartiledarna och statsministern säger alltså, eller antyder åtminstone att någon gång fram i höst så är tiden mogen att ta upp någon sorts överläggning med herrar oppositionspartiledare, vad jag förstår. Och han nämner då frågor som har att göra med den ekonomiska, med samhällsekonomin, men också andra sakfrågor kan han tänka sig att diskutera. Jag skulle fråga dig, Bengt Westerberg, vilka sakfrågor skulle du som segrande folkpartiledare i det här valet nu vara intresserad av att diskutera med statsministern? Ja, alla frågor där han är beredd att närma sig Folkpartiet. Men vi kommer inte att överge våra ståndpunkter för att Socialdemokraterna väljer en mer förnuftig linje. Men han var ju mycket försiktig i sina uttalanden nu, så att jag tror inte man ska dra några slutsatser av det. Den här attityden som man talar om, den har vi hört mycket om förut, men det har inte lett till några konkreta resultat. Men säg några konkreta sakfrågor som du skulle vara intresserad av att verkligen få en diskussion med regeringen om. Ja, Socialdemokraterna har ju sagt i den här valrörelsen att de inte anser att det är möjligt att fortsätta höja skatterna. Det är en ståndpunkt som vi har drivit länge. Och om de nu menar allvar den här gången så kommer det att göra det nödvändigt med besparingar i statens utgifter. Och där har ju vi redan lagt fram en serie förslag så att det finns mycket att välja bland. Och skulle Socialdemokraterna nu komma på bättre tankar och ta upp en del av våra förslag så kommer vi naturligtvis att stå fast vid dem. Och då finns det förutsättningar att de kan gå igenom i riksdagen. Men sparöverläggningar med regeringen, det är du alltså beredd att ge dig in på? Ja, jag vet inte precis om det krävs några överläggningar. Det finns ju förslag i riksdagen som går att diskutera i riksdagens finansutskott eller i andra utskott. Men det är klart att för nationen så är det viktigt att vi får ner inflationstakten i Sverige. Annars kommer ekonomin att gå snett. Och det kräver besparingar. Och kan vi medverka till besparingar som kan få svensk ekonomi i ordning så ska vi inte undandra oss det ansvaret, utan är vi beredda i så fall att diskutera. Så kallar Palme så kommer Bengt Westerberg, det är vad du säger. Ja, jag förutsätter att om Olof Palme vill ha överläggningar om såna här frågor så kallar han oss allihop. Vår princip har varit under den gångna mandatperioden att vi ska komma allihop till överläggningar om statsministern kallar. Och jag förutsätter att samma sak gäller nu också. Hur är det med dig, Torbjörn Fälldin, i Centerns nya läge nu efter den här valförlusten? Är du beredd att ge dig in i några överläggningar om sakpolitiska uppgörelser med regeringen? Ja, erfarenheterna är ju inte goda. Om man påminner sig valrörelsen 82... Då var det endast om det blev bred samling som löntagarfonder skulle genomföras. 1983 då inbjöd man till överläggningar, men bara beträffande tekniken. Principen att fonder skulle genomföras, det var ovillkorligt. Och med sådana erfarenheter så tycker jag inte det låg särskilt mycket i det Olof Palme sa. Du har ju tidigare sagt att så länge löntagarfonderna är aktuella så är uppgörelser egentligen omöjliga eller samarbete omöjligt med Socialdemokraterna. Men kan man inte säga att det här valresultatet på ett sätt ändå visar att folket så att säga nu har accepterat löntagarfonderna faktiskt? Nej, det tycker jag inte man kan säga. Lägg till den totala situationen att Socialdemokraterna har haft förmånen att regera under en mycket uttalad högkonjunktur.
Men de har, trots dessa goda förutsättningar, så redovisar de ett sämre valresultat än de gjorde 1982. Men det är ändå en majoritet för den socialistiska sidan i riksdagen, som ju ändå är den sida som står bakom löntagarfonderna, kan man säga. Med reservation för att Lars Werner här har något annorlunda åsikt om hur löntagarfonderna faktiskt borde se ut. Är ändå inte det sorts folkets godkännande av löntagarfonderna? Nej, det är väl så att folk i allmänhet har ännu inte märkt verkningarna av löntagarfonderna. Och vårt motstånd mot löntagarfonderna, det är fullständigt obrutet. Och därmed så är alltså också löntagarfonderna då fortfarande... Ja, det är ju inte bara löntagarfonderna, det är ju också lagförslag som man har lagt här och genomfört, och andra förslag ligger på bordet som gröper ur den enskilda äganderätten, och summan av det här är ju klart och tydligt att man är på väg in i ett mera socialistiskt samhälle. Och därmed har socialdemokratin vidgat den ideologiska klyftan. Skulle det inte vara ändå angeläget både för Centern och Folkpartiet att nu sikta på att under de här kommande tre åren i riksdagen nå sakpolitiska vinster, kanske mera än att i första hand nu rikta in siktet på det val som kommer 1988 och sikta på ett regimskifte då? Inte sakpolitiken nu de närmaste tre åren viktigare? Jo, det är ju på sakpolitisk grund som vi lägger våra förslag i riksdagen. Lägger dem i anslutning till att propositioner har växt, lägger självständiga förslag vid riksdagens början. Och där tycker jag att vi kan få en bra test på om det finns något intresse hos Socialdemokraterna att gå den väg som vi pekar ut. Men är då inte det också ett skäl att verkligen ta sådana här inviter från Palme nu på allvar? Men ni måste ju veta vad det är för inviter gäller. Olof Palme har ju hamnat i minoritetsposition. Han kan inte få igenom några besparingar, för det vill inte kommunisterna. Han kan inte få igenom några skattehöjningar, för det vill inte vi. Och då sitter han i en besvärlig situation, för de har ansvar för ekonomin. Och då väljer han den här modellen att försöka höja vissa skatter med hjälp av Lars Werners kommunistparti. Och ni är ju med på en del, om inte allt. Han hoppas kunna få igenom besparingar med hjälp av oss. Och vi har ju alltid sagt att vi är beredda till besparingar, men nu ska man nog vara klar över att den här regeringen ska nog få känna på att de har också förlorat många mandat, och de ska få klart för sig att om de vill göra upp, så säger jag som Torbjörn här, att då måste de naturligtvis lägga åt sidan stora delar av plan- och bygglagen med sina socialistiska förslag. De måste vara beredda att diskutera även frågor som löntagarfonderna, annars kan de inte begära att de ska kunna hoppa tuva och få hjälp i det ena eller andra förslaget, utan då måste de verkligen visa en ändrad attityd. Och jag säger väl som du, jag känner Olof Palme för väl för att tro annat än att han försöker nu laga efter läge för att få ihop en majoritet i olika frågor. Inte något annat. Nu är det väl kanske inte Ulf Adelsson i första hand som Palme riktar sin invit till, gissar jag. Ja, det vet man aldrig, därför att när det gäller besparingsfrågor har jag under hela den gångna perioden sagt att vi har varit beredda att diskutera besparingsförslag. Vi har lagt våra förslag, precis som Bengt säger här, och regeringen har kunnat själv välja om de vill ha en bred majoritet kring viktiga besparingar. Och jag menar, även om vi inte gjorde ett sånt bra val, så har vi fortfarande den näst största partiet i riksdagen. Och vi har ju faktiskt direkta exempel på att Socialdemokraterna har gjort så. I förra valrörelsen så skällde de ganska ordentligt, och jag tycker med viss rätt på er för den ni gjorde med de enskilda vägarna. Men omedelbart efter det att de hade fått regeringsansvaret så tog de era förslag och genomförde dem. Så att den där kritiken från Socialdemokraterna har... Men Lars Werner, VPK, du sitter där på kanten. Är du orolig när du hör Palme räcka ut handen nu till då i första hand väl de två mittenpartierna? Är du rädd att VPK ska komma på undantag här? Att Palme ska göra upp med Westerberg eller Fälldin istället? Det är ju ingen nytt i så fall. Men är du orolig? Utsträckta händer har ju figurerat många gånger, men jag vet ju inte vad det har blivit av det. Viljan att ta emot om det händer har ju inte varit så utvecklad till höger om mig här. Så du tror inte det blir någonting av det här alltså, eller? Det vet jag inte. Jag har ju bara sett den här snutten. Jag har inte hört talas om det här förut. Jag hörde det i morse och jag har hört det nu, och vi får höra vad Palme och regeringen har för planer. Vill de diskutera åtgärder för att underlätta avtalsrörelsen för att åstadkomma en reallönehöjning, så är vi naturligtvis beredda att diskutera det. Till exempel genom att sänka matpriserna. Vi tar åtgärder för att få ner hyrorna. Tycker vi skulle vara effektiva sätt att klara reallönerna. Det är ju, om jag får säga det,
Det är ganska meningslöst egentligen att föra en diskussion som är så oerhört hypotetisk och teoretisk som den här diskussionen. Olof Palme har sagt att han alltid har haft attityden att han har velat samarbeta med andra partier och forma breda majoriteter. Under de gångna 3 åren så har vi inte sett ett dugg av det, om man undantar försvarsöverläggningarna från Palmes sida. Och är det han nu säger att det bara är frågan om en fortsättning på den politiken, så kommer ingenting att vara förändrat. Om han skulle komma med den attityd han visade under försvarsöverläggningarna, komma till er och vilja ha överläggningarna, till exempel försvarsministern, den ekonomiska politiken, skulle det vara lönt för honom att komma i så fall? Ja, men det var ju mest försvarsministern som visade den attityden, om vi ska vara uppriktiga. Jag tror inte att jag överdriver om jag säger att vi som var med om de där försvarsöverläggningarna märkte nog att det var lättare att komma fram och diskutera i sak när inte Olof Palme var med. Han la först ett förslag när det gällde dem som vi nog alla tolkade snarare som en inställning att han inte ville ha en överenskommelse. Är det inte en riktig minnesbild jag har? Och det var när Anders Thunborg fick mer inflytande och i någon mån Kjell-Olof Feldt som förhandlingarna blev lättare. Så att, låt oss se lite mer realistiskt på det. Ja, vi måste kanske gå vidare här. Ja, jag tror inte vi kan lyckas åstadkomma någon uppgörelse här i sittande stund, utan låt oss istället ta upp ett annat ämne, nämligen förskjutningarna mellan de borgerliga partierna nu genom det här valet i styrka. Hur kommer det egentligen att påverka de inbördes relationerna mellan de tre borgerliga partierna? Vad tror du, Ulf Adelsohn? Det är väl för tidigt att säga någonting om. Det är väl alldeles klart att vi förde en hård frontstrid med Socialdemokraterna, och det var tungt. Vi la en del förslag som kanske hade kunnat vara tekniskt mer fulländade för att inte dra på oss så mycket onödig kritik som vi gjorde. Men är det bra det här att styrkeförhållandet har jämnats ut mellan de olika borgerliga partierna? Jag tror att vi som hållit på med det här i några år vet att de borgerliga väljarna är ibland ganska flyktiga. Och att de lätt flyttar sig när vinden kan blåsa åt ett eller annat håll. Och jag tycker att det viktigaste för oss nu är att inse att vi måste försöka samla våra gemensamma krafter till 1988. För att, jag gratulerar dig uppriktigt till en framgång, men det tråkiga för oss gemensamt ju ändå att nu sitter Palme kvar i 3 år till. Och vi måste naturligtvis, oberoende av förskjutningen oss emellan, satsa gemensamt för att skapa en borgerlig majoritet 88. Men blir det lättare att hålla sams inom borgerligheten om partierna är någorlunda jämstora? Jag har varit väldigt sams, men det får ni säga. Och jag ser ingen svårighet för den skull. Ja, jag tror att förutsättningarna är goda. Vi har haft bra relationer, tycker jag, under de här åren som jag har varit med i varje fall. Och jag tror inte att det kommer att förändras. Jag tror att det är en fördel för många människor i Folkpartiet och i Centerpartiet att det är en bättre balans. Därför att det är ingen tvekan om att många har känt en viss oro över att Moderaterna åtminstone under ett skede såg ut att bli betydligt större, upp på 30%. Så det är bra att Folkpartiet har gått framåt och Moderaterna har fått stryk. Ja, mina partivänner tycker att det är alldeles utmärkt, och jag tycker också det. Men jag tror faktiskt också att det är en fördel för Centerpartiet, men det får Torbjörn svara på. Jag får ta upp en annan fråga kanske med Torbjörn Fälldin, en fråga som många ställer sig. Vad är egentligen din strategi nu som partiledare för att komma över den här valkatastrofen som ju faktiskt är frågan om för Centern den här gången? Ja, det som är viktigt och det vi har börjat med redan idag, det är att vi har haft ett arbetsutskottssammanträde. Det ska fortsätta i partistyrelsen ute i varenda partidistrikt. Enligt valplanen som upprättades för ett år sedan så startar också en genomgång, en analys av det här valet. Och med ledning av den genomgången ska vi sedan ta tag i den här situationen och så börjar vi arbetet på att rehabilitera oss och göra ett bättre val 1988. Din egen ställning, hur påverkas den av det som har hänt? Jag har samma inställning som när jag fick frågan när jag tog den här uppgiften, och då sa jag att så länge jag har hälsan och så länge jag har uppdragsgivarnas förtroende, då är jag beredd att ha det här jobbet. Där vill jag ingenting ändras. Det är lite som idrott det här. Om man gör en platt match, då känns det angeläget att träna lite till och så komma igen. Ja, och med det får vi sätta punkt för den här lilla diskussionen om läget inom och mellan oppositionspartierna efter valet. Ja, tack Olle Söderlund för det. Och därmed är Rapport måndag slut. Vi är tillbaka imorgon 19.30 och med ett magasin klockan 22. God kväll.